Står här med Johan Kristiansson. Det var ett tag sedan. Berätta läget med dig. Du är med och kör för fullt. Ja, så jag känns som att kroppen börjar komma tillbaka lite igen då, efter skadorna. Och det första tyngden i kroppen sen när man kom tillbaka har börjat släppa lite också. Så det känns bra. Var du kört nu under den här tiden sen vi senast talades vid? Jag har varit med i lag och kört stort sett allting. Då, så, det är väl lite extra styrka efteråt med då. Men annars är som laget. Hur analyserar du matchen nu senast Sundsvall? Stort spelövertag men inga mål. Ja, jag tyckte du spelade första halvlek var fantastiskt. Nu satt jag på sidan och kollade och synd bara att vi inte fick in ett mål där. Och förhoppningsvis så kan vi ta med oss den halvleken till nästa match och sätta en tidigt med. Så vi brukar spela mycket bättre när vi sätter det också. Ja, det är klart. Det är skönt när det släpper liksom. Kan slappna av lite också. Precis, det ena ger det andra, så att säga. Vad tar du med dig från den här träningen? Han bröt en passning. Ja, snabb replik där av målskytten, ja, Samuelsson. En brytning som jag gjorde, så de tror jag ljuger. Men, ja, det, jag tar med mig att vi kör vårt lag, ja. Orange, vi vann sista spelet. Då, och vi spelar mycket bra, alla kämpar bra. Så. Jag tar med. Härligt. Får tacka så mycket. Tack.